ain't nothing to it. Vad gubbe du är förresten. Ja. Köra ner dig. Är det konstigt? Jag ska köpa matchups på det här, kör nästa bara. Varmar igång. Det är också... Vad sa du? Vad spännande. Kul. Kul för alla inblandade. Elva där, det är helt... Delen jag har sett från detta på nummer 5 minuter. Ja. Det är otklippt det gör. Precis. Nej, men den är längre än så. Hur många ska göra det? Jag tänker så här. Så det går dåligt, då kommer det att 33. Jag är under 33, då går det jättedåligt. Så vi får se. 33. Ja. Tycker du att jag är
ligger rakt ner för du kollar av mitt huvud. Jag har lika mycket bänk på båda sidorna. Ja. Lite så bara. Okej, okay. Jag kommer trycka upp mig lite så. Mm. Ja, jag trycker på det ganska hårt. Stången nästan. Mm. Men du är 33 nu, så om jag nu hävdar att jag gled med händerna och inte kunde ta så mycket kraft som jag hävdar, då kommer jag inte tappa så många. Det är ju... Du, varför jag... För att vara så redo som man kan. Ja. Nu när det där är gjort. Nej. Just det, vad händer nästa gång? Och nu tror jag att jag kommer göra över 30. Jag borde inte göra det, men eftersom jag hävdade att förra sättet var jag gled med händerna. Ja, ska jag vara bakom dig? Du kan vara bakom mig. Jag tror att du har 30 sätt. 30 reps, men... Ligger jag centrerad, tycker jag? Ja, det tycker jag. Jag hade kunnat trycka till 200, då skulle bladen segla ut. Mm. But I proved my point. Ja, jag gjorde det. Skattebidab, precis. Ta lite lugn här nu. Tänk att varje rep ska vara exemplarisk. Ja, men chicken säger det. Håll ihop och håll emot. Håll ihop. Håll ihop. Håll ihop. Bra, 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 bra. Håll ihop. Såja, såja. Bra, bra, bra. Håll ihop, håll ihop. Kom igen. Bra. Mycket bättre, mycket bättre, mycket bättre. Kom igen, kom igen. Så, lås in och håll. Lås in och håll. Så, en till. En till, en till. Kom igen. Håll ihop, håll ihop, håll ihop. Det var det där. Det var det gött. Tänk på att hålla hårt i stången. Vrid stången. Det är viktigt. Det är det viktigaste. Det är någonting nu som spelar roll. Ja. Whatever you do. Hold hard in the bar.
Håll hårt i stången nu så får vi se vilka skador du kan göra här. Ligga centrerat. Ja, det gör du. Jag kan göra dem, men jag vill inte göra sådana fula för de sticker skulle bra där fram, men det är inget skönt. Men just, du får göra 10 nu om du bara gör som 50. Sikta på mig. Nej, men det var precis. Jag var ganska lugn på 50 ändå. Mm. Jag tror att det är samma grej här, så det måste vara det. Bara samla ihop det. Men låt in. Håll. Ja, håll ihop. Ja. Marie Rebs. Lås in och kraft. De första veckan lägger du till lite mer paus på, så det... Ja, jag vet. Jag vet, jag är koncentrerad. Ja. Varje dag. Så. 1001. Precis. 1002. Safety first. Precis. Kom igen hon. Får du bälte för säkerhet. Håll hårt i stången nu. Och så ska vi se vilka skador vi kan ställa till. Ligger rakt här. Ligger rakt där. Bra. Jättestopp i början. Nej. Så får vi se hur det här går. Men det är fan, jag tyckte förra sättet. Förra sättet var det bästa. Ja. Idag. En i taget. Precis som du brukar göra så. Ja, du gör ju inte. Du vill ju balla samtidigt. Tänk offensivt nu. Ligga bra här. Ja, precis. Ja, vi håller det. Kom igen. Ett. Två. Tre. Fyra. Sex. Sju. Åt. Nio.
händer varför jag tvärslutade, det är för att jag kommer med klutskulderbladen med. Gör den till. Jag tycker inte den är värt det. Annat rullar. Mm. Jag är en femma nu. Då måste du filma igen. Det händer jag förbi så fan. Det blir mig gruvligt besvik. Det är saker att göra va? Ja. Men den ska... Den ska väl gå. Set ska syndare vara. Ja, precis. Jag gör det här. Ja, men lite bättre kanske. Ja. Jag tycker aldrig jag hade förstått. Ja, men jag... Så här behöver ni ha släppt. Ja.